Välkomna till ännu ett program utav Veteranbils TV. Mitt namn är Bernt Ståhl och jag står tillsammans med Roland Johansson och din Volvo PV. Ja. 544 Sport. Sport, och det är viktigt. Ja. Sporten är viktig. Ja, ja. Röd och fin som en Sport ska vara. Men ni ser här vid det här sportmärket, så det här ska bli ett nöje egentligen. PV var länge sedan jag provkörde och körde, så men vet jag inte om jag får göra det med honom, men det får vi se. Nu är det ju, det är ju intressant, men den här, du har ju på den här bilen, så har du Amerika-kofångar har du också. Och det, är det en replika eller är det en originalgrej eller vad är det? Det är en replika. Det är en replika, okej. Okay. Ja. Ja. Men de här Marshall-högtalarna, lamporna, de är original eller? Ja, de är original. De är äkta. De äkta, ja. Ska ja. Underbart det här. Men nu är jag ju så att säga intresserad, jag menar, på bakänden och också hur den ser ut, om det är alltihopa som är där. Så jag tycker vi går bak lite tillbaka. Den karaktäristiska PV-looken har vi ju här bak och alltihopa. Och du har hittat till och med de här dekalerna. Ja, just ja. Det. Det är lite kul med sånt där faktiskt, ja, är det, att man, ja, det finns sånt. Det är rätt skoj. Ja. Och du har sportmärket här bak också. Mm. Och du har Amerika-båge här också, ser jag. Ja. Är det samma också? Replika i er också? Det är det. Ja, de är väl lite svåra att få tag på för rimliga penning, kan jag tänka mig. Ja, det är det ju. Ja. Original, det finns nog inte så hemskt många. Nej, och de som finns, de sitter nog på. Ja, de sitter jag på. Jag nästan anar det. Ja. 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 Så, hur gammal bilen var förresten? Den är från 1962. 62? Så den är ju 53 år. 53 år, det är en aktningsvärd ålder. Ja, verkligen. Ja. Vi har hamnat på ett bra ställe också, för den skulle ju kunna faktiskt ha tankat här en gång den här tiden. För den här macken. Om ni inte vet var vi står någonstans, så står vi på Moliden Nostalgimack utanför Jönköping, som ni vet också. Men hur ser den ut inne i bakluckan? Är det det stora utrymmet på den här också, eller? Som det brukar vara på Volvo. Jag kommer faktiskt inte ihåg det. Så om du kan öppna. Så ja. Men det är ju faktiskt det, du. Det får ju rum en del, gör du. Ja. Två tältutrustningar bland annat. Ja, jo. Det har du provat i din ungdom. Och du har lyckats hitta lite sånt här också. Ja. Verktygsväska som hänger på där. Ja. Det är ju jättefint inrummet. Har du lackat hängrummet? Ja, det har jag lackat själv. Ja. Så att det är jättefint. Lampan och allt uppe där. Ja. Jag har klätt sidorna också med sånt där konstläder. Och det är ju bara papp här på sidorna runt Ja. Mm. Har du kvar de där pappergrejerna eller? Nej. Det har du inte. Var de så dåliga eller? Menar jag? Jag har ju klätt dem alltså. Jaha, du har klätt dem? Jag har klätt dem med det här. Ja. Har du uppgraderat det då? Ja, antar? Kan man säga. Ja, okej. Okay. Går det fälla ner så att du kan skjuta in mer grejer i den här sätet också, eller hur är det? Ja, då får man nog plocka den sätet där inne. Jaha. Nej, jag kommer inte ihåg. Och det var så finurligt på den tiden. Nej, inte bara att den har fälla är det inte. Nej. Och hur är det med, du har bytt gummin också och sånt här eller? Ja, inte gummilisten på bakluckan. Det har inte gjort. Men runt framrutan har jag bytt. Och de här grejerna, Nej, de har jag inte rört heller. De har inte rört heller? Nej. Jag har inte gjort. Nej. Ja, den är ju snygg här. Jag vet, kom ihåg på de där tidiga PV:erna så satt du ju först där uppe, sen var du ju där på sidan och sen hamnade ni här. Men jag tycker nog att de här blir lite snygga. Och det, konstigt nog, många gånger så brukar det vara grundmodellen som är snyggast egentligen. Men man tyckte i början var stora och klumpiga baklysarna, men det var små och runda. Nej, jag tycker faktiskt det är faktiskt riktigt snyggt. Vad sa du, 61? 62? 62. 62, ja. Ja, så att jag inte glömmer det. En uttagning 61 då, i hösten 61. Ja. Var kommer den ifrån, den här bilen där från början? Riktigt exakt, jag är från Örebro-trakten. Örebro-trakten, ja. Om den var där uppe i Örebro i alla fall. Ja. Men om det är så här fint här så måste vi ju titta lite på inredningen också, tycker jag. Då. Så om du fäller igen här, vet. Och så går vi över här, vet. Så. Inredningen, ser jag. Oj, du har såna här gamla fina härliga plädar också. Ja. Med Volvo-märk och hela köret på. Ja. Det håller både fram och bak. Ja. Hur ser det ut under här då? Ja, men det ser ju bra ut. Ja. Ser du, ja. Och det är original de här är.
där. Ja, det var originalkretsen som satt i från början. Och likadant sidorna så ja, sidorna också original. Ja. Ja, ja. Väldigt fint bevarade. Ja, det är det faktiskt. Jo, jag förstår att du vill ha pläden på så att bevara den ett tag till. Den är helt fina. Så jag menar, det är ju en original Volvo pläd och allting sånt där. Så då, ja, då är det ju ingen skit. Nej. Det är inte. Säkerhetsbälten är bra, då vet jag det sen. Men de här grejerna, vad är det här för någonting egentligen då? Det är ju extra tillbehör. Jaha. Det har jag fått tag på ett ombildsmarknad. Ja, ja. Jag ser, du har en röd också. Ja, då. Det hade jag från början. Men jag fick bara ta ett sånt. Jaha. Jag vill ha två stycken. Ja, ja. Backen du. Ja. Livet är tufft ibland är det. Det ser lite spottigare ut. Det är lite mer. Ja, faktiskt. Ja. Ja, ja. Det kanske dyker upp något. Ja, ja, jag ser ett annat bilmärke på de här. Ja. Sen har du här inne, den här har du gjort vidare eller har du i det originalet eller? Nej, det har jag bytt. Den du har bytt, den, ja. Du bytt alltihopa ja. Det. Och det här, det är som är original också ja. Eller? Ja, fast det är nylackat där. Det är nylackat, ja. Man har alla lister och allting sånt på dörrar och sånt här och ja. Allting är bytt på den. Det är det, ja. Åh, herregud. Vilket underbart. Och kolla, förstår du? Pilleman här, vet du, är igång igen. Fan upp den, eller? Ja, det är perfekt, vet du. Ja, perfekt, vet du. Ja. Gud. Bör man använda choken, tror du, eller? Ja, inte just nu. Nej. När den har stått en vecka så gör jag det. Gör jag det. Ja. Ja, gud. Då alltihop. Och så hårmärket där, det tycker jag är underbart. Där, ja. Alltså. Fantastiskt, då. Här fungerar. Och de här, det är originalgrejerna också. Ja, då. Det är det. Ja. Ja, lite tinden, tanden som jag har gått åt dem, men ja. Det, de är ju det. Ja. Nej, underbart att se det här alltså. Ja. Och sen har du matte här. Vad är det? Replikamatte eller? Ja, det har ju varit extra utrustning. Det är det? Ja. Ja. Jag ser, du har gummimattan under. Ja, de lägger kvar originalmattan under det. Mm. Ja, just det. På den här benen så är ju helljusen där. Ja, den är fotomkopplad. Ja, just det. Det hade jag glömt det. Ja, det behöver jag nog inte tänka på idag. Så det är ju så fint väder och solen lyser här. Men då är man ju lite intresserad. Om man är så bra både där bak och här inne, hur är han då i motorrummet? Ja, vi får öppna och titta. Du får öppna och det är väl du som vet var den öppningen sitter någonstans. Förmoda, ja. Så det var bäst du var öppna. Jag ser det. Där under. Oh, ja. Det finns ju en spak där. Ja. Det är ju en sån här riktig härlig öppning som flippar framåt. Ja, det är ju en flipp framåt. Det är det. Jaha då. Här var det fint då. Och det är originalmotor på den här. Ja. Gud alltså. Ja. Ja. Och så dubbla förgasarna dubbla också. Dubbla SU-förgasar på den här. Och det funkar ordentligt. Det är inget mankemang mellan dem eller någonting. Nej, han har gått klockrent. Det har jag gjort. Ja. Starta lätt då. Ja. Kolla till med du fast nu har du lyckats få Olaf Ström på kylan. Sitter det kvar fortfarande? Är det originalkyla då eller? Ja, jag tror det. Herregud. Ja. Det var en ny grej, det har jag nog aldrig. Startmotorerna och hela köret är det underbart. Och ventilkåpan är bytt, jag fick tag i en kromad. Ja, det piffar ju upp ett lite, gör det. Ja, lite skoj. Ja. Och alltihopa sitter. Ja, det är ju underbart. Sen är det just det som är noga när det visar spottor så här så är det ju att det står 11234C det va? Jaha. Och det betyder att det är spottmodell. Det är absolut viktigt det då. Ja, och det ska det stå i pappren också. Ja. Annars är det ju många som bygger om bilar till spottor så då blir de inte äkta va? Nej. Ja, då det är faktiskt. Ja, det är ju väldigt bra. Det. Och så färg 46 den här körsbärsröden. Ja, just det. Ja, sånt är ju underbart, det är det när man har de grejerna. Mm. Och chassinumret, ja. Mm. Ja, härligt vet du. Och här har du också gjort i ordning inuti, du har lackat motorrummet och sånt där lite. Nej. Inte själva motorrummet har inte lackat. Nej. Så det är fortfarande originallacken är det? Ja, originalfärgen på. Mm. Ja, det är ju helt underbart det. Mm. Alltså nu blir man ju lite sugen på det här. Men egentligen, den här motorn här vid, vad är det för storlek på den nu? Är det är ju B18. Ja, det är B18. Det är väl på 1,8 liter och
90 hästkrafter. 90 hästkrafter, ja. Och då är det tack vare att de här, ja. Då har de här dubbla. Ja, för vanlig PB det var 75 hästar. 75 hästar, ja. Då, ja. Och då var det bara egentligen en, det var enkel. Ja, det var enkel för Vasa. Ja, ja. Oh, gud, det här kommer ihåg, man fyller på olja och håller på och grejer. Ja, just det. Ja, oh, gud, det här så. Mm. Ja, som sagt, nu blir jag ju lite sugen på den här. Men tror du att man kan få provköra den eller inte? Ja, det går nog bra. Ja, det går det. Ja, men då får vi ju slå igen mot typen och inte stå här. Och det ser ut som några konstigheter. Så det tror jag att vi faktiskt gör det då. Vi slår igen lite sakta och fint här då. Så ja. Och då tror jag att vi växlar över så vi går sakta på varsin sida här nu då. Vi på gång här med. Men det är väl bäst att vi tar på ett säkerhetsbält för jag ser att det finns ju den här bilen. Och det är ju de här hedliga gamla... Är det... Jo, det är Sverige. Så det är riktigt säkerhet då. Ja, det ska det vara. Man ser som att han gick ju i... Även gjorde han, ja. Helt och hållet lugnt. Oj. Så ja. Så ja. Jaha. Vi har högermärket där också så vi vet att vi ska köra på högertrafik, ja. Ja, just det. Ja. Oj, han gick ju om med samma. Ja, fantastiskt. Ja. Lättstartar verkar. Handbromsen ska vi plocka ur, ja. Och den var inte som på de andra senare. Volvorna på fel sida, den här var i mitten. Ja, just det. Då fick man övningsköra med den här. Ja, just det. Så. Mm. Han rullar ju fint och gott den här. Ja. Men när vi tittade på den innan så pratade vi alltid riktigt om hur du... skaffar och varför du skaffade egentligen en PB. Det gör jag lite undrande på egentligen. Den här PB:n, varför skaffade du just den här PB? Ja, främsta orsaken var jag för att jag hade haft en PB-spot när jag växte upp då. Ja. Som jag köpte 64 tror jag köpte den. Aha. Och sen när man blev äldre här, pensionär, tänkte jag då ska jag ha någonting att syssla med också. Ja, ja. Och göra i ordning lite grann. Och sen har jag alltid tyckt att han varit fräcka, de här PV-spottarna. Ja, jo, jag känner ju inte förneka att det var alla, jag försökte få min pappa att köpa en också, men ja. Det här gjorde han aldrig. Mm. Men du menar att den här, det var liksom att det var det som egentligen var drivkraft. Var det någon i släkting som hade en PV-spott? Nej, det var det inte. Utan det var mest man varit intresserad av rally och rallykörs och allt sånt där, va? Ja, så det ligger en liten tävlingsorder där bakom. Ja, och de har ju alltid varit framgångsrika på tävlingsbanorna. Ja, jo, du såg lite Tom Trana och alltihopa framför dig då. Ja. Ja. Och Safari-rallet var det den här? Ja. Fast det var inte med han som de vann med, utan det var väl de här bröderna... Bröderna Singh var det, ja. Hette de, ja. Ja, den var ju framgångsrik. Ja. Men du menar alltså, men just den här exemplaret, hur länge har du haft det då? Den bilen har jag haft i 8 år ungefär. 8 år, okej. Jag var uppe i Örebro och hämtade den. Ja. Hos en man där som skulle sälja sitt hus. Jaha. Och han hade ingenstans att ha bilen då. Nej. Mm. Och då var den ute på Blocket. Ja. En man när jag tittade, jag ringde med en gång då. Det var första man som ringde på bilen. Ja. Och du satte dig bara bilen och åkte upp och tittade på den med samma? Ja, det gjorde jag. Har du till och med släpkärren med dig eller? Nej, det hade jag inte. Men i alla fall, jag såg den var ju... Ja, inredningen var ju inte så fin, men det var original dörrsidor och säte och allt sånt var fint. Men sen alla lister och allting sånt där har jag fått byta då. Men sen var det ingen rost på den, den var ju helt lagad, helt perfekt. Va? Inte, det var du... Men lacken har du lackat om då? Ja, alltså. Det har jag gjort. Ja. För att de hade lackat den i början på 90-talet då. Jaha.
Och då sprutspacklade de, vet du. Oj. Och så... Men det torkade inte, ja, men då torkade inte det här upp riktigt, va? Det blir blåse i lakten. Ja, nej, jag vet, jag har åkat ut för det då också. Sprutspacklade grejerna. Det har inte riktigt varit torrt, det har varit fuktigt under på något sätt. Och, ja. Men så du gjorde en omlackning då? Men har du gjort mer med den så? Med att lackat om den, du har bytt för säten. När jag tittade på dem då var de ju, såg de ju bra ut. Så det har du ju gjort i ordning då. Nej, men de var sådana, sätena var sådana i bilen. Så var ju originalsäten i. Men däremot instrumentbredan har jag bytt på den, för den var ju trasig. Och... Jaha, den var för hackad var den då eller? Ja. Och sen var det lite krympt där, så den var ju utanför. Och... Ja. Mina den delen? Ja. Och gungelister runt framrutan och lister och sånt. Ja. Men sen har du egentligen bara glidit omkring med den här bilen sen dess då? Ja, det har jag gjort faktiskt. Ja. Du är inte ute på några längre färder eller någonting på den här bilen eller? Nej, det har jag inte varit. Du har inte åkt ner till Italien som i din barndom? Nej, det har jag inte gjort. Den ungdomssynderna? Ja. Nej. Nej, för den, vad jag känner så, den har ju bra tryck i motorn, har den ju faktiskt. Ja. Så den är ju, det är ju inget fel på den, är det ju inte? Nej. Du sa någonting om att du kanske vill göra vid stötdämpare eller någonting sånt där, men är det en framtida planering nu? Ja, det kanske det är. Jag tycker att det är lite rackligt på något vis. Jag vet inte om man blir lite stadigare. Men... Ja. För det är nu kör vi ju inte så fort här, men... Nej. Han är ju snabbstyrd, det känner jag, för han, det är ju ingenting med att det är glapp i styrledaren eller någonting, nej, tycker jag inte det. Nej. För det kan nog vara stötdämpare då, men det märker du först vid höga hastigheter, det förmodar jag. Ja, och sen är vägen är lite så här stötig. Ja, som den är nu. Ja. Därför här är den lite guppig på den här stället. Jag får växla ner här. Det är ju alltid roligt att få växla ner och känna. Men det är ju ett riktigt bra bottenbrid på den här bilen. Ja. Och så det typiska. Du hade ju ett annat avgassystem, såg jag ju. Ja. Det. Är det ett sådant här spottsystem då eller? Ja, det är ju någon replik av något Abbat-system då. Ja. Det skulle man ha för, skulle det vara Abbat. Jo, det vet ju alla. Det är något sånt sportsystem. Nej, för det var väl inte det original, var det väl inte egentligen? Nej. Ja. Men det var typiskt eftermarknadsgrej som alla ungdomar kör sätta på sina PV. PV-spot. Ja. Jo, mycket är det ju liksom att man kanske vill återskapa lite vad man hade i ungdomen då också. Jo, men det blir ju så när man blir äldre. Ja, man är fortfarande ungdom, är man. Det var pressbetyget som ser annorlunda ut i årtalet. Ja, just det. Vi ska se hur han svängradien är på den här också. Om det är en gammal klassisk Volvo. Nej, SMN-singen. Herregud, den är ju ypperligt. Det är det ju. Och starta uppförsback är inget problem för den här bilen. Ja, underbart. Och så det här. Volvo-motorljudet är ju... Ja. Men då är... Du har ju inte gjort det i ordning som motor eller någonting, så har du? Nej, motorn har jag inte rört faktiskt. Nej. Du har bara putsat den egentligen? Ja. Nej, men det är ju underbart. Sen har jag fått tag i de här Volvo-instrumenten här och fått tag i, så jag har satt på varvräknare och temperaturmätare och klocka då, va? Ja. Det är från gamla Volvo-bilar då. Det står ju Volvo på instrumenten, så det är lite roligt. Jo, det är... Den lite trimning måste man ju också ha inne i kupén. Ja. Det är inte bara dekaltrimma, allting kan man inte göra. Nej. Och så jag har ju klätt de här pappsidorna på insidan med en skinnimitation där, vet du. Mm. Där var de ju fula där i vanlig papp från början. Mm. Ja, du har uppgraderat det lite, har du gjort. Ja. Nej, det känner man ju verkligen att det är ju gamla hedliga Volvo. Känslan över det här det är nog alltså en 40 år sedan jag körde en PV, hörde jag på så här, men det, alltså det är faktiskt, men det,
Det är en härlig huvud att titta på också. Ja, så det är det. Just med de här sidoflyglarna. Man ser inte riktigt, den andra gör man inte riktigt, men man känner ju ändå vad bilen är. Ja. Och sen ser han ju faktiskt rätt tuff ut också. Du har ju lagt till den tuffheten som vi tittade på innan med mekabågar och sånt här. Och ja, ja, just det. De var ju på från början, var de, va? När du köpte den? Nej, det var de inte. Nej. De har skaffat själv efteråt. De har skaffat själv? Ja. Ja. Och du vill ha det där med rallylucken, vill du gärna också ha då? Ja, lite grann sådär. Ja. Tomtana-lucken. Ja. När han körde vit gjorde han egentligen, va, eller? Ja, jag tror det. Han hade det, va? Ja. Men jag tycker att en PV-spot, den ska ju vara röd egentligen. Det... Ja, det var väl de flesta spotten, ja, var väl röda egentligen. Ja, ja, för det är ju... Sen var det ju typiskt de här lamporna, Marshall-lamporna. Ja, just det. Ljus som är fram. Ja, just det. Men de fanns ju på när jag köpte den då. Ja. Fast jag har ju tagit bågen lite så mycket, ja, och så där de sätter på. Ja, jo. Lite pill måste man få göra. Ja. Egentligen det enda du gör nu, du är alltså putsa på bilen och kör. Ja, i stort sett. Eller är det någonting du funderar på i framtiden här att göra med bilen, eller? Nej, det gör jag faktiskt inte, utan jag tänker nog ha den i detta skicket, ja, som den är nu. Ja. Det är inte så hemskt mycket mer att kasta på den egentligen. Nej, det är bara att fylla på bensin och byta olja och sen köra. Ja. Ja. Det är lite rundsmörjning som är på den, ja, här. Ja, just det. Det är det också, ja. Hur länge egentligen de här bilarna, de PV, när var de slutade? 66 tror jag de kom de sista. Ja. Men då har de väl slutat med rundsmörjning, ja? Eller de har gjort det, eller? Nej, det undrar jag om de hade gjort det. Nej, det var nog det, de glappen där, vad är det som var? Alltså det är rundsmörjning och så då går de omkring med den lilla fettsprutan och så putt upp. Ja, får man göra då. Ja. Efter hur många mil är det man kör det? Ja, är det 150 eller 300 eller vad är det? Ja, det är väl någonting sånt där, ett par hundra mil någonting sånt. Det är frågan om det blir varje säsong då? Ja, det blir en gång om året. Det är en gång om året, vad han vill eller inte. Ja. Ja, för hur mycket kör du egentligen med den nu egentligen, nu när den är färdig och sånt där på år då? Nej, men en gång så mycket då. 100-200 mil kan det så här bara åka ut lite och... När vädret tillåter och, och starta upp den och köra motorn varm emellan och sådär. Ja, så att den får rulla lite. Ja. Och så rullar minst 250 meter om året. Och då rullar då allting lite smörigt. Det var någon gång jag läste någonting med. Jag vet inte om det stämmer eller inte, men det var någonting sånt. Ja. Det var. Ja, nu börjar vi närma oss slutet på den här åkturen och den här dagen. Mm. Så vi gör. Och det är egentligen bara att jag ska använda blinks också. Så ja, ingen missöde åt slutet här med motorstopp eller någonting. Det var skönt det. Så då vill jag tacka dig för den här dagen då. Mm. Och underbart att få köra en PV igen. Det var riktigt skönt var det. Jag älskar att det är högertrafikmärket där. Det är riktigt skönt det. Alltihopa. Ja, men det var roligt att få visa upp det. Mm.